Musk ifrågasatte beslutet av domare Alexandre de Moraes som beordrade blockeringen av vissa konton. Han sa att X skulle häva alla restriktioner eftersom de stred mot konstitutionen och uppmanade de Moraes att avgå. Varken Musk, X eller de brasilianska myndigheterna avslöjade vilka konton på sociala medier som hade blockerats. De Moraes utreder så kallade digitala miliser som har anklagats för att sprida felaktig information under den tidigare presidenten Jair Bolsonaros mandatperiod. Musk sa att De Moraes genom att blockera vissa konton förrådde konstitutionen och folket i Brasilien. Domaren svarade med att säga att Musk bedrev en offentlig desinformationskampanj. I sitt beslut sa Moraes X ska avstå från att inte lyda domstolsbeslut som redan utfärdats, inklusive att utföra någon profilåteraktivering som har blockerats av denna högsta domstol. Om X inte följer föreläggandet att blockera vissa konton kommer företaget att bötfällas med motsvarande nästan 20 000 dollar per dag. De Moraes inledde också en utredning för att undersöka om Musk gjort sig skyldig till övergrepp i rättssak. President Luis da Silvas vänsterregering uttryckte sitt stöd för De Moraes i ett inlägg på sociala medier sa Brasiliens riksåklagare. Vi kan inte leva i ett samhälle där miljardärer utomlands har kontroll över sociala medier och bryter mot rättsstatsprincipen. Musk har tidigare sagt Principer är viktigare än vinst. Han gjorde också flera inlägg på X där han uppmanade brasilianska användare att ladda ner en VPN för att kringgå statliga restriktioner.